Hej och välkommen till gudstjänst här på Livets Ord. Vad kul att du vill tillbringa den här söndag förmiddagen med oss. Om det är första gången du är med oss eller om det är den hundrade gången så är du varmt välkommen hit. Fortfarande lite distans oss emellan, men vi kan vara nästan lika nära som vi brukar. För vet ni, det finns en chattpastor ute i chatten här bredvid sändningen, både under och efter gudstjänsten. Och om du vill ställa några frågor eller om du har någonting du kanske behöver hjälp med, något du behöver hjälp med i förbön eller så, så ställ dig i chatten där, så finns en pastor där och vill gärna prata med dig. Ja, och idag så har vi Christian Åkerhielm, vår missionsdirektör med oss, som kommer att predika om kallelsen. Och jag ser verkligen fram emot att höra vad Gud har lagt på hans hjärta. Verkligen. Men innan vi går vidare i gudstjänsten så ska jag läsa dagens bibeltext för er. Låt oss stilla ner oss lite grann och lyssna till Herrens ord. Jag läser ifrån Apostlagärningarna, kapitel 2. Och vers 24-33. Men Gud har uppväckt honom och löst honom ur dödens vånda, eftersom det inte var möjligt för döden att behålla honom. David säger om honom: jag har alltid Herren för ögonen. Han är vid min högra sida för att jag inte ska vackla. Därför gläds mitt hjärta och jublar min tunga, och även min kropp får vila i trygghet. Att du inte lämnar min själ åt dödsriket eller låter din helige se förgängelsen. Du har visat mig livets vägar. Du ska mätta mig med glädje inför ditt ansikte. Bröder, jag kan öppet säga er att vår stamfar David är både död och begraven. Hans grav finns här hos oss än idag. Men han var profet och visste att Gud med ed hade lovat att sätta en av hans ättlingar på hans tron. I förväg såg han Messias uppståndelse och sa: han ska inte lämnas åt dödsriket och hans kropp ska inte se förgängelsen. Denne Jesus har Gud uppväckt och vi alla är vittnen till det. Han har blivit upphöjd till Guds högra sida och fått den utlovade heliga ande av Fadern, och han har utgjutit det som ni ser och hör. Så lyder Herrens ord. Amen. Amen. Prisar vi Gud tillsammans. Gud alena och värdig att vi upphöjd. Ja, Gud alena, värdig att bli upphöjd. Strålar över alla andra namn. Himmels alla röster ger dig här. Du förblir
den samme i all evighet. Du som var, du som var igår, du som är idag. Du för mig, den samme i all evighet. Du som var, du som var igår. Samma i all evighet. Helig, helig är du Gud. Är du Gud. Låt oss komma tillsammans, helig. Helig, helig är du Gud. Är du Gud, är du Gud, är du Gud. Du är helig, Gud du är helig. Åh, din härlighet uppfyller templet. Åh, du är helig, vi sjunger tillsammans med alla. Sjunger med de heliga som har gått före. Helig, helig, helig är du Gud. Helig är du Gud. Shimalanaria lalau. Shimalanaria mandeleria la sondo. Yeah.
doms basunens ljud. Låt mig bli full, men i dig Gud. Stå klädd i din rättfärdighet. Få prisa dig i evighet. När jag hör doms basunens ljud, may be full, men i dig Gud. Stå klädd i din rättfärdighet. Oh, få prisa dig i evighet. Vi får prisa dig. Få prisa dig i evighet. Prisa dig. Få prisa dig. Vilken vän jag fann. Låt oss sjunga. Vilken vän jag fann. Närmre än en broder. Du har rört vid mig. Likt ingen här på jorden. Sjung hans namn. Jesus, vem för evigt. Vilken dyrbar skatt. Vilken dyrbar skatt. I hoppet jag nu äger. Låt det aldrig ske. Att vi går skilda vägar. Att vi går skilda vägar. Jesus, vem för Jesus, min vän för evigt.
Tack Jesus. Du är vår vän för evigt, Herre. Vän, broder, frälsare, konung. Och vi tackar dig för att du är med oss idag i vår gemenskap, Herre. Var vi än befinner oss någonstans. Och vi vill komma inför dig nu med vår förbön. Herre, vi tackar dig för vår församling. Från den minsta församlingen till den yngste till den äldste, Herre. Tack att du för oss framåt och låter oss för varje bön, varje gudstjänst, varje tillfälle att söka dig. Att du låter oss växa samman som en kropp och en enhet och lär oss att bättre tjäna dig och bli mera lika dig, Herre. Vi ber också för vår församlingsledning. Vi vill signa varje person som står i pastors- eller ledningstjänst här. Gud, ge dem vishet att föra den här församlingen framåt i den här tiden. I varje beslut rätt så att vi kan bättre utföra ditt arbete och bättre tjäna dig, Herre. Och vi ber dig också för varje barn som växer upp i vår gemenskap, Herre. Som växer upp och som växer till i tro på dig, Herre. Vi ber att varje barn ska få göra det, Herre. Väx upp tryggt tillsammans med dig inom de här väggarna, Fader. Vi ber för varje ungdom också som formar sitt liv på något sätt i kontakt med vår gemenskap, Herre. Din nåd och din välsignelse över dem alla. Och för varje lärare i våra skolor som på något sätt jobbar med våra olika typer av utbildningar, Herre. Din vishet över dem att ta de här, den nästa generation, forma den och föra den upp starkt tillsammans med dig, Herre. Och Herre, alla andra kyrkor i vår stad, välsignar vi, Fader, och ber för. Vi ber att du ska vara närvarande hos dem i varje gudstjänst som firas i Uppsala. Varje hemgrupp som samlas, varje person som på något sätt i någon annan församlingsgemenskap söker dig. Var med dem, Herre. Var stark hos dem med din andes närvaro. Och låt oss alla växa till så att vi blir en kropp tillsammans som kan tjäna dig, Fader. Det ber vi om, Herre. Fader, vi lyfter upp varje bönämne. Vi lyfter upp varje person som behöver dig idag extra mycket. Fader, vi ber för alla som är uppkopplade just nu till den här sändningen. Vi ber i Jesu namn för genombrott, för din helande, att din frid och din smörjelse möter varje person. Fader, jag tackar dig att just nu så kommer du genom skärmen och möter varje person. Jag ber, Fader, för den som sitter och känner hopplösheten. Jag tackar dig att du möter den känsla med din frid, din kraft och din genombrott. Fader, jag tackar dig att du kommer idag att torka bort tårarna av de som behöver dig idag, som har ropat till dig, Gud. Möt dem. Jag tackar dig, Fader. Du kommer med din frid och kraft till dem. I Jesu namn. Tackar dig för det. Tack. Amen. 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 Kom ihåg att Jesus aldrig är långt borta från dig. Yes. Och våra böner är inte heller långt borta från dig. Så om du känner att du har någonting som du skulle vilja ha hjälp med i bön, så posta det i chatten eller också mejla till oss på bon@livetsord.se, så ber vi jättegärna för dig. Och om du vill fortsätta få löpande uppdateringar av våra gudstjänster och vårt arbete i den här församlingen, så prenumerera gärna på den här YouTube-kanalen Livets Ord Play. Följ oss gärna på sociala medier också. Ge en tumme upp och dela de inlägg som vi delar, så att också du får påminnelse om när vi gör nya saker löpande. Nästa grej som vi gör är faktiskt redan idag klockan 11.30. Då har vi digitalt kyrkkaffe via Zoom. Och där får du jättegärna vara med och fika med andra församlingsmedlemmar och pastorer. Ja, och jag tror att jag kan säga att snart är sommaren här, på riktigt. Och det betyder att årets höjdpunkt är snart här. Europakonferensen 2021. Det blir online också i år. Och det kommer hem till dig den 29 juli till 1 augusti. Och jag ser verkligen fram emot alla underbara talare och budskap som kommer. Och för att ge en liten provsmak på det, så här får ni se en trailer. Så underbart, det ska verkligen bli härligt med Europakonferens igen. Nu nyligen så har vi haft någonting som är också väldigt härligt, och det är nämligen dop. Så låt oss se på lite bilder därifrån. Amen. Amen. Så välkommen.
Vad heter du? Zaina. Zaina. Vem är din herre och frälsare? Jesus Kristus. På din bekännelse och våra mästares befallning så döper vi dig till Fadern, Sonens och den helige Andes namn. Halleluja. Vad heter du? Olivier, då mamma. Vem är din herre och frälsare? Jesus Kristus. Jesus Kristus. På din bekännelse och vår mästares befallning så döper vi dig Fadern, Sonens och den helige Andes. Halleluja. Tack Jesus. Gratis, gratis. Thank you. Thank you. Halleluja. Vad heter du? Marwan. Marwan. Vem är din herre och frälsare? Jesus Kristus. På din bekännelse och vår mästares befallning så döper vi dig i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Vem är din herre och frälsare? Jesus Kristus. På din bekännelse och vår mästares befallning så döper vi dig Fadern, Sonen och den helige Andes namn. Amen. Halleluja. Vad heter du? Hej Rafi. Vem är din herre och frälsare? Jesus Kristus. Jesus Kristus. På din bekännelse och på våra mästares befallning så döper vi dig till Faderns, Sonens och den helige Andes. Halleluja. Döpa tre bröder. Halleluja. Vad heter du? Safi. Safi. Vem är din herre och frälsare? Jesus Kristus. Jesus Kristus. På din bekännelse och våra mästares befallning så döper vi dig i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Halleluja. Tack Jesus. Underbart. Kära församling, vi har något väldigt, väldigt härligt och roligt att berätta. Och det är att utifrån de nya restriktionerna så får vi fira gudstjänst och vi gör det utomhus. Och därför har vi bestämt att nästa söndag så gör vi just detta. Att komma tillsammans och fira en härlig gudstjänst utomhus. Så Sebastian, hur gör vi detta praktiskt för att få till det på ett bra sätt? Ja, men du går in på livetsord.se så bokar du din plats där och så ses vi nästa söndag tillsammans. Härligt!
Nu är det dags för dagens kollekt och det här är ju sista söndagen i månaden, vilket innebär att det är också den söndagen som många av oss väljer att ge vårt tionde också. Och innan vi går in och tar upp kollekten så vill jag bara berätta en historia, någonting som jag var med om för ganska många år sedan. Det var när vi var missionärer i Moskva, så hade startat Livets Ord i Moskva, församlingen där. Och sen hade vi en konferens och under konferensen hade vi ett speciellt möte där vi gjorde en stor insamling och det blev så här jättekollekt. Och det var inte bara att det var så en jättekollekt i den meningen att det var mycket pengar som kom in, utan det var framförallt, skulle jag vilja säga, det som skedde under kollekten. Jag tror att den pågick ungefär i 45 minuter, alltså själva givandet, att vi var inför Herrens ansikte så kunde alla komma fram och sen lägga sina gåvor på plattformen och det bara fortsatte och fortsatte och sen till slut så fick ju liksom predikanten bryta så att nu vi får avsluta. Och det är ju inte så ofta man gör det liksom under kollekten, att de går till på det sättet. Men det var en speciell stund inför Herrens ansikte. Och sen så stod vi kvar där inne i den här stora lokalen, en konferenslokal vi hade hyrt. Och så vände sig den här predikanten till mig och sa, Christian, har du lagt märke till att ingen går hem? Alla är kvar här inne. Förstår du varför? Och jag stod där, ja, det har jag inte tänkt på. Jag bara stod och svamlade lite där. Och kom liksom inte på, ja, vad kan det hänga ihop med? Och så sa han någonting som fick mig att tänka efter. Och där liksom fäste vi mitt sinne sedan dess. Och då sa han så här att folk har gett sin skatt här. Och där deras skatt är, där kommer också deras hjärta vara. Och det är det som det här handlar om väldigt, väldigt mycket. När vi ger till Herren så handlar det om att vi ger vår skatt till honom. Alltså inte betala skatt, inte det. Utan det som är dyrbart för oss, det som ligger oss nära. Och så placerar vi det nära Gud, alltså i församlingen, i det som han talar till oss om. Och då, så ska jag säga, då kopplas vårt hjärta till det. Och det tror jag är liksom med själva grundstråket också i detta med tionde. Varför ger vi tionde? Ja, Bibeln uppmanar oss att göra det. Och ibland så kan man missförstå det här att tro att ja, men nu ska vi betala tionde i form av någon slags skatt eller någon avgift. Men det är ju inte där det handlar om, utan vad tionde egentligen handlar om. Det handlar om en förbundsrelation mellan dig och mig med Gud, alltså vi och Gud. Och där han liksom binder sig till att vara vår Gud och vår försörjare och den som tar hand om oss. Men han säger också samtidigt oss att nu när ni är i förbundsrelation med mig, ge tionde. Bär fram ett tionde. Och i Malaki 3, vers 10, så står det så här: bär in fullt tionde i förrådshuset så att det finns mat i mitt hus. Och vad är det för någonting? Ja, det här är ju gamla testamentet. Det var ju, då började det finnas mat i templet, i Guds hus. Dels för prästerna som gjorde tjänst där, för folket och folkets vägnar. Men inte bara det, utan faktum är att när man bar fram sina gåvor inför Herren, och när man till exempel offrade ett lamm, så offrades ju det här lammet till Gud. Prästen offrade det, brände upp vissa delar i eld, och sen så gav han tillbaka lammet till familjen, så kunde de äta och ha en festmåltid inför Herrens ansikte. Och ibland så glömmer vi bort den här sidan att vi tror att ja, vi ger tionde in i Guds hus. Men faktum är vad som händer, det är att vi fyller förrådshuset med mat. För vilka då? Ja, för oss. Så faktum är att vi ger till Herren så han kan ge till oss. Och det här är en underbar välsignelse. Och då är vi med och bygger församlingen som är en plats där vi är som familj, där våra barn kan växa upp. Det finns söndagsskola, det finns gemenskap där våra barn kan få växa upp och där vi själva kan vara en del av. Och inte bara det, utan det är också en plattform där du och jag också kan tjäna Herren utifrån. Vi kan vara ett ljus in i vår stad, ljus in i vårt land. Så det här är något välsignat som är kopplat till tionde. Så när vi som ger vår tionde till Herren, så är det en investering i Guds hus, in i församlingen, men faktiskt också tillbaka till våra liv. Men inte bara det, utan Gud kopplar i med den här uppmaningen också det här till ett underbart löfte. Och han säger vidare i vers 11: pröva mig nu i det här, säger Herren Sebaot, om inte jag kommer att öppna himlens fönster för er och ösa ut välsignelse över er i rikt mått. Och jag ska tillrättavisa skadedjuren för er så att de inte fördärvar markens gröda, och er vinstock på fältet ska inte bli utan frukt, säger Herren Sebaot. Och alla folk ska kalla er lyckliga, för ni ska vara ett ljuvligt land, säger Herren Sebaot. Så här säger han att när vi bär fram vårt tionde, så säger han, då ska han öppna himlens fönster
och välsigna oss tillbaka. Jag tror du och jag, vi kan alla vittna om där vi kan se hur Herren faktiskt har gripit in på underbara sätt. Just, och vi kan koppla det till vår tionde givning. Jag skulle kunna berätta många härliga historier om det här. Ska inte göra det nu, men det är något härligt med detta. Och här kommer en välsignelse tillbaka till oss materiellt, men inte bara materiellt, utan på alla livets plan. Det är så ljuvligt. Och nu när det är söndag här, sista söndagen i månaden, så låt oss bära fram våra gåvor till Herren. Låt oss bära fram vårt tionde till Herren och bara liksom placera vårt hjärta än en gång här och sen bara se till att det finns mat i det här förrådshuset, inte bara för oss utan för den här stan och för alla de som behöver det. Amen. Så vi kan ta upp den här kollekten nu och det finns ju många sätt som man kan ge på. Du kan bland annat ge via Swish. Och informationen kommer upp i tv-rutan just nu på 900-1660. Eller så kan du ge på Livets Ords hemsida, snedstreck, ge och sända in dina pengar den vägen. Men låt oss göra detta. Låt oss liksom aldrig slarva med detta. Utan låt oss troget bära fram vår tiden till förrådshuset. Så vet vi att Herren också har lovat att han ska välsigna den här församlingen och han ska välsigna dig och mig tillbaka. Låt oss be tillsammans för det här offret. Herre, vi bara prisar dig. För vi ser hur god du är mot oss. Hur du tar hand om oss. Du försörjer oss. Förser oss med det vi behöver, Herre. Och nu vill vi bara frambära våra offergåvor och vår tionde med tacksägelse till dig, Herre. Och ge till dig, Herre. Och bara också än en gång bara ge vårt hjärta till dig. Och vi bara tackar för din godhet och din nåd över oss, över vår församling och över våra familjer. I Jesu namn. Tack Jesus Kristus. Amen. Så tack ska du ha för att du är med och ger. Vi är så glada och så tacksamma. Det är en här fantastisk församling, en väldigt generös församling. Tack för att du är med idag också och ger din gåva. Gud välsigne dig. Amen. Mäktig Gud, ingen är som du. Du fanns före allt och står evigt kvar. Jag står evigt kvar. Jag sätter mitt hopp. Jag sätter mitt hopp. Dig som är sanning. Som bär genom allt. Bara du Gud, bara din nåd, bara din sanning sätter oss fria. I det har vi hopp, i det har vi liv, i det har vi frälsning. Vi är förlåtna nu i dig. Du räddat mig. Nåd ny varje dag. Nåd ny varje dag. Sköljer över mig. Sköljer över mig.
Amen. Underbart att prisa Herren, verkligen. Låt oss be tillsammans. Fader, vi bara tackar dig för din godhet och din nåd emot oss. Vi tackar dig för frälsningen. Vi tackar dig för nya födelsen. Vi tackar för nya livet du har gett oss. Och vi tackar också att du lär oss och undervisar oss om den väg som vi ska vandra. Så vi bara öppnar våra hjärtan just nu för att ta emot ditt ord. Och vi ber dig helige Ande om din hjälp att få se ditt ord bli, Herrens ord bli verklighet i våra liv. I Jesu namn. Amen. Underbart. Ja, jag har någonting som jag vill dela med dig och jag vet inte vad jag ska kalla predikan. Jag har liksom två olika namn på den. Den ena är Guds förvandlande nåd eller den andra är befäst din kallelse och din utkorelse. Och faktum är att det är precis samma sak. Och innan så, vi kan börja med att gå till Johannes 15 och vers 16. Så går vi till ett känt bibelställe som du säkert har hört många gånger. Men det är ett väldigt härligt ord och står det så här. Jesus säger till sina lärjungar: ni har inte utvalt mig utan jag har utvalt er och bestämt er till att gå ut och bära frukt och er frukt skall bestå. Vi valde inte Jesus. Ibland säger vi så, jag fann Jesus. Nej, du fann inte Jesus. Det var han som fann dig. Han var inte borttappad. Det var du och jag som var borttappade. Och han fann oss. Och av någon anledning som ibland kan vara svårt för oss att liksom förklara eller förstå, så har han utvalt oss. Han har utvalt mig. Jag vet inte varför. Men han har gjort det. Han har kallat mig. Jag vet inte varför. Men jag är väldigt glad att han har gjort det. Och han har utvalt och kallat dig också. Och nu talar inte jag om kallelse till mission eller något speciellt. Det brukar kanske jag tala om ganska mycket. Utan det talar om huvudtaget att Gud har utvalt dig och Gud har kallat dig. Och han har kallat dig och mig också att leva ett liv tillsammans med honom. Och Jesus uttrycker det på det här sättet. Petrus var ju med när han sa det här. Och han liksom fångar ju upp den här tanken. Och sen så använder han en 7-8 bibelversar i andra Petrus brev där han liksom lägger ut det här lite mer. Och det är det vi ska ta en titt på idag. Så det blir lite mer av bibelstudium som jag tror att du kommer bli välsignad av. Så om du går med mig till andra Petrus brev kapitel 1 och så kommer vi vara där och sen kommer vi liksom sticka till lite olika platser så här i Bibeln, men vi kommer alltid återvända tillbaka dit. Och vi börjar med att läsa i kapitel 1, vers 10 och 11. Och så säger Petrus så här: var därför desto ivrigare bröder att befästa er kallelse och utkorelse. Gör ni det skall ni aldrig någonsin falla.
För ni får en fri och öppen ingång till vår Herre Jesu, och Herre och frälsare Jesu Kristi eviga rike. Så här pratar Petrus om att befästa vår kallelse och utkorelse. Och nu kanske inte utkorelse är ett sånt där, ska säga, ett ord som du använder jätteofta i vanligt dagligt tal, utan vi kan ta ett lite enklare ord, så att säga utväljelse. Det är inte så komplicerat. Och då säger Petrus här att befäst er kallelse och utväljelse. Och så tänker vi, ja men hur ska jag kunna göra det? Det är inte jag som har valt mig. Det är inte jag som har kallat mig. Nej, men det är det här som är liksom själva budskapet i de här verserna. Gud har kallat dig och Gud har utvalt dig. Men så vill han att du och jag ska göra vår kallelse och vår utväljelse fast. Så att vi aldrig någonsin faller. För det vill vi ju slippa att göra. Och här så talar ju Petrus egentligen om vad som händer när du blir frälst. Och sen den vandring du har här på jorden fram tills du dör här på jorden. Alltså din kropp avlider och du går in i himlen. Och det är det här vi ska ta en titt på. Och här vill ju Gud att du och jag ska, att det ska gå bra för oss, att vi ska kunna vandra med Herren hela våra liv. Och sen sista dagen så bara vänder vi oss om, tar farväl av jorden, och så tackar vi Herren och så går vi in i Herrens härlighet. Amen. Det vill vi ju alla, eller hur? Om vi då backar upp några versar, så ska vi se att allting börjar med nåd. Och det är väldigt bra att se att det gör det. För att vi har precis läst en uppmaning. Gör allt, eller snarare var desto ivrigare, säger han. Det är en uppmaning. Och när du och jag får uppmaningar så kan vi tänka så här, åh hjälp, nu ska jag försöka här. Då är det väldigt bra att backa tillbaka till liksom startplankan, liksom, så att säga. Och startplankan är alltid Guds nåd. Det måste vi komma ihåg. Liksom, verkligen få det tränga in i våra sinnen, i våra hjärtan. Och i vers 3, i samma kapitel alltså, så säger Petrus så här. Hans gudomliga makt har skänkt oss. Det är bara det är ju underbart. Hans gudomliga makt. Hur stor är den då? Ja, den är hur mycket som helst. Den är hur stor som helst. Han är gränslöst stark. Han är allsmäktig. Och han har skänkt oss. Det står inte att han ska skänka oss. Han har skänkt oss allt vi behöver för liv och Guds fruktan. Så allt som du och jag kan tänkas behöva för våra liv i Guds fruktan här på jorden. Vad är Guds fruktan? Jag kommer komma in lite mer på det sen. Men det här handlar egentligen om att jag har en djup respekt inför Gud och att jag vill vandra på hans vägar. Att jag vill inte trampa fel. Jag vill inte gå åt något annat håll. Så allt det som kan hjälpa mig att leva mitt liv med Herren, tillsammans med Herren, det har Gud redan skänkt mig. Genom sin stora makt, sin allsmakt. Men hur kommer den då till mig? Hur blir den då liksom en verklighet till mig? Jo, den kommer till mig genom kunskapen om honom. Kunskapen om Jesus, att lära känna Jesus, att lära känna Gud, att lära känna kungen, om vi säger så. Lära känna kungens rike. Lära oss att förstå hur den här vandringen och det här livet med Gud går till. Allt det här har Gud skänkt oss och ställt till vårt förfogande. Så det börjar inte med Christian, skärp dig. Eller Christian, bli bättre. Christian, liksom, utvecklas. Liksom. Nej, det börjar inte hos mig. Det börjar med någonting som Gud redan har gett. Och som han har ställt till mitt förfogande. Och sen blir det ju inte sämre i nästa vers, utan det blir ju ännu härligare. Och det här står det. Genom dessa har han gett oss sina stora och dyrbara löften. Guds löften, säger Paulus, de är ja och amen. Det är underbart. Det är underbart här att han säger de är stora. De är dyrbara. Det betyder att vi behöver liksom se att de är dyrbara. Vi behöver sätta värde på dem och sätta vår tro på dem. Vi har inte liksom Guds löften i en liten kista som vi ställer i något hörn, som vi har i något rum någonstans. Nej, Guds löften är någonting som Gud vill att ska vara framför våra ögon så vi kan sträcka oss efter dem. Och genom de här löftena, så säger han, då ska ni få del av gudomlig natur. Och här är det ju som en referens till att vi är födda på nytt. Att vi har blivit födda av anden. Att vi har blivit frälsta. Vi har blivit Guds barn. Vi har fått en ny ande i våra hjärtan. Och det här är ju så här grundförutsättningen för att vi ska kunna faktiskt leva ett kristet liv. Leva ett liv tillsammans med Gud. För det handlar inte om att jag försöker bli någonting jag inte är. Utan det är att nu har jag blivit Guds barn. Nu kan jag vandra med Herren. Nu kan jag bli allt det här som jag är skapad till. Varför det? Jo, därför att hans liv har plötsligt
fått flytta in i mig. Paulus säger också så att den som förenar sig med Herren, han är en ande med honom. Det här är otroligt starka ord. Så Gud blåser sitt liv. När du och jag tar emot Jesus som vår frälsare, så blåser Gud sitt liv in i våra hjärtan. Och det är det precis Jesus menar när han säger till Nikodemus att den som vill se Guds rike, han måste bli född av anden. Han behöver bli född på nytt. Så Gud blåser in sitt nya liv. Och det är det som leder då till nästa sak här. Och det är nämligen att vi kan komma undan det fördärv som på grund av begäret finns i världen. Så länge vi följer begäret som finns i världen, så fördärvas vi. Men när vi tar emot Jesus, tar emot det nya livet, så börjar någonting annat. Så det börjar verkligen med Guds nåd. Och vad händer när man tar emot Guds nåd? Ja, nåd egentligen skapar ju tacksamhet. Jag tar emot något som inte jag förtjänar. På engelska till exempel, om du tar emot grace, alltså då, vad händer då? Då kommer det gratitude ut ur ditt hjärta. Det är liksom grace och gratitude kopplat. Det är samma sak på ryska. Blagodat och blagodarenie. Nåd och tacksamhet. När jag tar emot en gåva av nåd som inte jag har förtjänat, så fylls mitt hjärta av förundran och tacksamhet. Och det är det som händer när vi liksom tar emot Guds gåva i frälsningen. Efesierbrevet 2, 8 och 9 säger han så här, att av nåden är ni frälsta genom tron. Inte av er själva, Guds gåva är det. Inte på grund av gärningar, för ingen ska kunna berömma sig. Så att ta emot frälsningen, ta emot en gåva. Och den gåvan väcker tacksamhet i mig. Och jag vet att den här frälsningen, det har ingenting att göra med vad jag åstadkommit. Hur mycket liksom viljekraft jag kan frammana. Nej, utan det är något som jag sätter tro till Herren för, och sen så tar jag emot den och upplever den. Och det är sånt så underbart. Men här händer ju någonting då. Liksom, till att börja med så vill ju Gud, och jag tror att det är bra för oss att vi aldrig slutar vara tacksamma för vår frälsning. För det vi slutar vara tacksamma för, det sätter vi mindre värde på, och så kan vi liksom tappa bort det. Gud vill att vi ska vara tacksamma, men Gud vill också att vi inte leds in i passivitet. Och ibland så kan man tala om nåd som någonting att ja, det har ingenting att göra med vad jag åstadkommer, så jag ska inte göra någonting. Och det är inte så Bibeln talar om nåd faktiskt. Och vi läser bara nästa vers, så ser vi ju att det står så här. Hans verk är vi, skapade i Kristus Jesus till goda gärningar, som Gud har förberett för att vi ska vandra i dem. Så vi är inte skapade, eller vi är inte frälsta av våra gärningar. Men när vi är frälsta av nåd, så blir vi också födda till goda gärningar. Vi har någonting vi ska leva ut. Så Guds nåd är i princip tre saker. Alltså Guds nåd är benådning, det är det, förlåtelse från synder. Men det är också en kraft och nåd till en ny livsstil, helgelse. Titus 2 talar om detta, att Guds nåd lär fostra oss att säga nej till all ogudaktighet. Och sen tre, faktiskt nåd till tjänst. Paulus talar om att jag har fått nåd av apostelämbete. Det är alltså en kraft, en benådning, en mandat från Gud att utföra någonting i hans Guds rike. Så allt detta har med nåd att göra, och då ser vi att nåd är ingenting som passiviserar oss, utan tvärtom. Paulus säger så att jag arbetar mer än de alla, men det är Herrens nåd som verkar i mig. Så det är här vi behöver se att Guds nåd är grunden. Men Guds nåd placerar inte dig och mig i en andlig soffa där vi sen sitter och väntar på att vi en gång ska komma till himlen. Nej, utan någonting börjar där. Och vi kan gå till samma kapitel då i första Petrus, eller andra Petrus, förlåt. Andra Petrus 1 och sen vers 5. Så börjar han tala om fortsättningen här. Och här talar han om det står det så här. Gör därför allt ni kan. Gör därför allt ni kan. Och då är det ju liksom, känns det inte som nåd längre, eller gör det? Och ska jag använda en bild här som kanske kan förklara det här lite mer då. Gud vill ju ta dig och mig från det här nyfödda, nyfrälsta stadiet till fullt mogna kristna som sen går in i himlen. Det är det som är Guds tanke. Och hur kan det här ske? Här på Livets Ord, du som tittar på, du kanske bor i någon annan stad också, men ni som är församlingsmedlemmar här, ni vet ju att vi har en stor arena här som vi har byggt för några år sedan. Och på den här arenan så har vi ett gym. Och vi som arbetar på Livets Ord var ju väldigt nära till gymmen, så nu finns det ju liksom inga ursäkter längre. Och inte bara har vi ett väldigt bra gym, utan vi har också en väldigt bra personlig tränare som heter Bets. Och
Vad är Bets, vad är han ska göra? Jo, han ska hjälpa mig att komma i form. Om vi då liksom för bildens skull eller liknelsens skull säga så här att jag Livets ord betalar för att Christian ska få gå och träna på gymmet och betala personliga tränare. Nu gör vi det själva, men det ska jag säga, bara för att du förstår själva principen, hur Guds nåd fungerar. Så Gud säger, okej, du är frälst Christian. Och nu ska jag hjälpa dig komma i andlig form här. Så nu har jag fixat ett andligt gym åt dig och en personlig tränare som heter den helige ande, va. Så nu förstår du bilden här då. Så vad är det som händer när vi går till det här gymmet? Och jag ska säga, när jag gick dit i början i januari så var jag i väldigt dålig form. Och efter så ett, två pass och med diverse övningar så började jag ha ganska mycket vånda inför att gå nästa gång. För jag var i så sjukt dålig form. Men det var någonting som var härligt med Bets då. Det är att han har mycket erfarenhet. Så han kunde säga, okej, Christian, ditt problem är egentligen inte fysiskt utan det är mer latmasken här. Och att du liksom inte, din kropp är inte van vid det här. Men vi ska vänja den. Så att mitt största utmaning, det var ju latmasken, och det fick ju liksom Bets hjälpa mig med då. Men sen sa vi, ska jag säga, under de här övningarna, de här träningarna, så ser han att du behöver göra det här, det här och det här och det här. Så finns det olika typer av träning som gör att min kropp faktiskt kommer i bättre och bättre form. Och det härliga med den här träningen, det är ju alltså att min tränare, min hjälpare, har större tro på det här än vad jag hade från början. Han såg en potential som inte jag såg att jag hade. Och nu har jag verkligen inte nått den fulla potentialen, men jag är på väg någonstans. Och det gör mig väldigt glad och jag mår så mycket, mycket bättre. Och det är precis samma sak i Herren. När du har blivit frälsta så ser han någonting i dig och mig. Han vill ta dig och mig från där vi är in i någonting där vi blir starkare, vi blir sundare. Och det är liksom så att översätta den här andliga träningen och andliga kosthållningen då in i kristet sätt att liksom ska säga, Paulus säger så här, öva dig i Guds fruktan. Fysisk träning är jättebra, övning i Guds fruktan är ännu bättre. Så att till och med Paulus gör ju den här liksom kopplingen här. Och nu så ska vi titta på Petrus, vad är det han säger? Han säger så här i vers 5. Gör därför allt ni kan. Det är det vi får göra på de där löpbanden och det vi får göra under de där liksom tyngderna. Det är det vi får göra med de där skivstängen och allt vad det är. Vi gör allt vi kan. Och nu gör vi kanske på olika nivåer. Så jag gör allt jag kan. Jag tar inte någon annans gränser och försöker pusha dem, utan jag tar mina gränser och försöker pusha dem. Och så ser jag att jag gör framsteg. Och det säger Petrus, gör allt ni kan. För vad då? Jo, för till er tro. Och det här börjar han med tro. Här börjar han med där de redan är. De är frälsta, de är Guds barn, de står i nåden. Men nu när ni står i nåden, lägg då någonting till er tro. Vad då för någonting? Lägg till er tro dygd. Och vad är dygd för någonting? Dygd har egentligen att göra med att ha en hög moralisk standard eller att vilja leva i renhet. Och det här kan man ju liksom tala dygd och så talar man att det blir lite komplicerat. Men det är väldigt enkelt egentligen. Dygd är att jag har en inneboende önskan efter att göra det som är rätt. Jag vill inte göra det som är fel. Jag vill göra det som är rätt. Jag betalar min skatt. Jag ljuger inte. Jag betalar inte räkningarna svart. Liksom. Jag håller inte på och trixar och grejer. Jag kommer ihåg en sak när jag var ganska nyfrälst. Så fick jag stå inför en frestelse. Och det här är jättelänge sedan. Det var 83 tror jag. 1983. Och då kunde man få, om man hade kört lastbil någon gång i sitt liv, så kunde man bara skriva att jag har kört lastbil. Och så skickar man in där och så fick man ut ett gratis lastbilskörkort. Då. Grejen var att jag hade aldrig kört lastbil. Men jag kände ju andra som sa att ja, men det spelar ingen roll. Du bara skriva på så får du ett lastbilskörkort. Och jag kände att jag kan inte göra det här för mitt samvete skull. Så jag gjorde inte det. Så att, och då var det en del som var irriterad på mig. Men så där, kan man ju inte vara så där känslig i samvetet. Men så hände det någonting. Jag fick ett erbjudande att få en utbildning där jag faktiskt betalt körkort för både buss och långtradare och hela alltihopa. Det var ju mycket bättre. Så att man kan frestas att ta genvägar. Men det är bättre att ta rätta vägar än lätta vägar. Och det är det som dygd är. Det är önskan, en inneboende längtan efter att göra det som är rätt och en inneboende liksom reaktion mot att göra det som är fel. Så fortsätter den, lägg till då er tro och er dygd, insikt. Och Paulus han säger ju så här, när jag var barn så talade jag som ett barn.
Jag tänkte som ett barn och förstod som ett barn. Men sedan jag har blivit vuxen har jag lagt bort det barnsliga. Och här har det ju att göra med andlig växt verkligen. Och andlig växt har att göra med kunskap, har att göra med insikt. Johannes skriver i första Johannes kapitel 2. Så skriver han då till barnen och till ynglingarna. Och så skriver han också till fäderna. Så säger han att jag skriver till er fäder för ni känner honom som är från begynnelsen. Så andlig mognad och andlig växt kommer med kunskap om Gud. Först och främst naturligtvis personlig kännedom, relationen med Gud. Men också kunskapen som kommer ut ur Guds ord. Jesus säger att om min ord förblir i er och ni förblir i min ord så är ni i sanning mina lärjungar. Och sanningen ska göra er fria. Sanningen ska göra er fria. Ni ska lära känningen och sanningen ska göra er fria. I vår tid så är det postmodernt tänka. Det är så att jag har min sanning. Det kanske är sant för dig det där, men det här är sant för mig. Jesus var liksom aldrig inne på det här spåret. Han säger så att Guds ord är sanning. Och när du tar emot Guds ord i ditt liv så kan du lära känna sanningen och det är där sanningen gör dig fri. Vi kan inte skapa våra egna sanningar för det leder inte in i frihet, det leder faktiskt in i fångenskap. Hosea 4 och 6 säger att mitt folk förgås på grund av brist på kunskap. Så kunskap är så centralt och så viktigt. Paulus skriver till Filipperna i kapitel 1, vers 6 så säger han så att jag är övertygad om att han som har börjat ett gott verk i er också ska fullborda det till Kristi Jesu dag. Och hur ska det här gå till då? I vers 9. Och min bön är att er kärlek ska överflöda mer och mer och ge insikt och gott omdöme. Så att ni kan avgöra vad som är riktigt och vara rena och fläckfria på Kristi dag. Rika på rättfärdighetens frukt som Jesus Kristus ger Gud till ära och pris. Så här det här ger insikten, det här ger kunskapen. Så fortsätter han, lägg till insikten självbehärskning. Vad är självbehärskning? Ja, självbehärskning är egentligen att kunna kontrollera sig själv, att inte tappa kontrollen. Barn har ju ingen självbehärskning. Om jag vill ha godis nu, nej du får det. Eller vad det är. Men vi kan bete oss som barn när vi är vuxna också. Vi saknar självkontroll. Och det här vill Gud att vi ska kunna uppöva. Och hur uppövar jag det? Jag uppövar faktiskt det genom att vandra i anden. Självbehärskning är den sista av de frukter som Paulus nämner för galaterna. Det är andens frukt, självbehärskning. Och det är förmågan att stå inför en frestelse och säga, nej, jag tyglar det här. Jag kommer inte gå åt det där hållet. Under press så kan jag välja att inte ge efter. Under press så vägrar jag kompromissa vad det än ger. Så det här är självbehärskning. Till självbehärskning så kan man lägga, så säger han, lägg till självbehärskningen uthållighet. Och vad är uthållighet? Faktum är att det ord som han använder för uthållighet här, det är väldigt positivt. Det är egentligen hoppfull uthållighet. Jag har tro på att jag kommer greja det här. Och ibland så kan man ju behöva uppmuntra varandra till det här. Åter back till Betsa, till min personliga tränare. Ibland när vi springer och det liksom flimrar för ögonen. Vi gör sådana här sprints och springer lite snabbare än vad jag är van vid i alla fall. Så i slutet av de här så bara lungorna sprängs och det flimrar och det blir lite suddigt där. Och så säger kom igen Christian, du klarar det här. Och jag tror inte jag klarar det, men han tror jag klarar det här. Och så klarar jag det. Och till sist börjar jag tro, ja men jag klarar ju det här. Jag fixar det här. Och det är det här som Gud vill bygga in i ditt och mitt andliga liv också. Att vi faktiskt får in uthållighet. Och där vi har en liksom hoppfull uthållighet. Där vi inte ger upp utan där vi kan hålla ut. Vi kan hålla ut i tro på Guds löften som Abraham gjorde. Vi kan, som Paulus säger till galaterna, vi tröttnar inte på att göra gott. Vi är uthålliga i lidanden. Som Paulus säger till Timoteus, bär ditt lidande med den kraft som Gud ger. Amen. Och sen även uthållighet när det gäller liksom att vara trofast liksom i relationer till exempel. Vara lojala. Stå vid våra ord och så vidare. Det här är uthållighet. Det här är också en andlig kvalitet som hjälper dig och mig att bli starka och inte falla. I uthålligheten så lägger vi också till Guds fruktan. Och Guds fruktan det är ju alltså respekt för Gud. Inte
skräck för Gud, att jag springer och gömmer mig. Guds fruktan pushar inte bort mig från Guds närvaro. Guds fruktan drar mig faktiskt in i Guds närvaro. Och ett annat sätt att säga Guds fruktan skulle man kunna säga gudaktighet. Vad är det för någonting? Jag funderar lite på vad betyder gudaktighet? Ja, det måste ju vara att man aktar på Gud. Alltså man ställer in sitt liv efter vad säger Gud om det här? Vad vill Gud om det här? Jag vill i mitt hjärta, det är det som en gudaktig människa vill. Jag vill göra det som behagar Herren. Jag vill inte göra det som inte är välbagligt för Herren. Så det är Guds fruktan eller gudaktighet. Så fortsätter han och så säger han, lägg till Guds fruktan syskonkärlek. Och där upptäcker vi någonting att det här handlar inte bara om mig och Gud, utan det här handlar om mig och Gud och mina syskon. Jesus har aldrig kallat dig och mig att vara individualister, där vi kör vårt eget race, utan vi behöver ju varandra. Och vi lever ut vår tro tillsammans med andra. Och det är därför Hebreerbrevet säger, överge inte församlingsgemenskapen. Nej, kom tillsammans. Och vi ser hur den första församlingen, de samlades i templet, de samlades i hemmen. Och det här med gemenskapen är någonting som är centralt i församlingen. Och det är därför Petrus säger här att koppla in syskonkärleken. Varför behöver vi syskonkärlek? Jo, om vi ska umgås med våra syskon så behöver vi kärlek till dem. Och Guds kärlek här är egentligen det är två saker. Det är de här silkesbanden som binder oss tillsammans. Eller de här fridens band som binder oss tillsammans med de som vi står tillsammans med. Och sen är också kärleken ett smörjmedel. Att vi fungerar tillsammans. Det är inte när friktionen uppstår, utan vi fungerar på ett fridfullt sätt tillsammans. Det är underbart och det är ljuvligt. Och sen till sist här så säger han, lägg till syskonkärleken, kärlek till alla människor. Syskonkärleken, det är storge på grekiska. Och här så kommer han till agape, Guds typ av kärlek. Och Guds kärlek, den är ju störst av allt, säger första Korinthierbrevet. Och det står så mycket vackert och fint, men inte bara vackert och fint, utan väldigt kraftfullt om den kärleken, att den är tålig och mild, den håller ut, den tror allt, den ger aldrig upp. Och framförallt, den tar aldrig slut. Så det är vad Guds kärlek gör. Och varför det här blir ihopkopplat med alla de här sakerna som Petrus pratar om, det är ju det här, nämligen det som Jesus säger att älska Herren av hela ditt hjärta och älska din nästa så som du älskar dig själv. I det här så uppfylls hela lagen. Det är någonting med Guds kärlek där man är allt det här som redan har beskrivits här. Det här som vi har talat om hittills här, insikten och självbehärskningen, uthålligheten och Guds fruktan och Guds syskonkärleken. Ingenting av det här är egentligen fullt möjligt utan att vi har fått Guds kärlek utgjutna i våra hjärtan genom den helige ande. Och låt oss nu gå till vers 8. Och det här är otroligt uppmuntrande det som står här. För då säger han så här, för om allt detta finns hos er. Det står inte när ni är fullkomliga i allt detta. När han säger om allt detta finns hos er och får växa. Återigen tillbaka till min liknelse om arenan här borta och gymmet. Jag är definitivt inte fullkomlig i det jag håller på med där. Jag känner mig lite i början på att återvinna en bra fysisk form. Men det är inte poängen. Jag behöver inte vara framme vid målet. Men det som är uppmuntrande, liksom är inspirerande, det är att jag faktiskt är på väg någonstans. Och det är likadant med vår växt i Herren. Att vi behöver inte vara framme vid målet, men vi kan vara på väg mot målet. Och det är den här terminologin som Petrus talar om. Alltså att ni måste inte vara fullkomliga. Men om ni har det här, om ni tar hand om det här, om ni växer i insikt, om ni växer i dygd också för den delen. Dygd, insikt, självbehärskning, uthålligheten och Guds fruktan, syskonkärleken och kärleken. Vad händer då? Då blir ni inte overksamma eller utan frukt och i er kunskap om vår Herre Jesus Kristus. Ni blir inte overksamma. Ni blir inte utan frukt. Tvärtom, ni blir verksamma och får frukt. Sen så har han ett varningens ord här. Och den som saknar det här är närsynt och blind. Och har glömt att han blev renad från tidigare synder. Och det här är det som uppstår när jag slutar vara tacksam för det som Gud har gett mig. När jag slutar att aktivera eller praktisera det som Herren har gett till mig. När jag liksom gräver ner liksom talenten och inte använder den. När jag inte liksom vandrar i de här sakerna,
då blir det här med syndernas förlåtelse, det blir någonting, ja, hur verkligt var det där egentligen? Och så blir det här mer och mer dimmigt, och sen så blir liksom Jesus mer och mer avlägsen för mig. Men det vill inte han, utan han vill att vi ska växa närmare och närmare istället, starkare och starkare, så att det kan hända det som vi började den här predika med också. Det var nämligen 2 Petrus 1, vers 10 och framåt. Det är: var därför desto ivrigare, bröder, att befästa er kallelse och utkorelse. Gör ni det, skall ni aldrig någonsin falla. Ni får en fri och öppen ingång till vår Herre och frälsare Jesu Kristi eviga rike. Låt oss be tillsammans. Herre, jag bara tackar dig för du har gett oss frälsningen. Tackar dig, Herre, för att du har förlöst din nåd över oss. Vi är så tacksamma för allt det du har, liksom, har gett till oss och ställt till vårt förfogande. Du har välsignat oss med all den himmelska världens andliga välsignelse. Allt tillhör oss, Herre. Men vi vill också lära oss att lägga beslag på dem. Herre, att börja göra anspråk på dem, vandra i dem, Herre. Och därför vill jag bara sträcka våra hjärtan till dig just nu, Herre. Hjälp oss att vandra med dig. Lär oss att vandra på dina vägar. Vi vill lära känna dig, Jesus. Vi vill lära känna vem du är. Vi vill lära känna oss själva i dig. Vi vill bli allt det du har skapat oss att vara, Herre. Vi bara prisar dig för det, Herre. Och vi tackar dig för att du har gett oss verktygen. Du har gett oss dessa välsignelser som vi kan vandra i, Herre. Vi prisar dig för det. Jag ber för mina vänner som följer med via tv-rutan just nu, Herre. Jag bara betalar din välsignelse just nu, Herre. Vi bara tackar dig för att vi kan säga nej till missmod. Vi behöver inte se på oss själva och säga att nej, men jag har inte nått upp till rätt nivå. Vi har nått upp till rätt nivå så fort vi tog emot Jesus. Då fick vi din nåd, Herre. Då blev vi benådade, Herre. Och det finns ingenting som vi kan lägga till av värde i våra liv, Herre. Det är allt kommer från dig, Herre. Men vi vill inte vara overksamma. Vi vill inte bara, ska säga, vara passiva i frälsning, utan vi vill faktiskt lägga beslag på allt det här. Vandra i allt det du har gett till oss, Herre. Och jag bara välsignar mina syskon just nu där ute. Jag tackar dig för att du kan bryta all form av missmod. Vi tackar dig för ny tro, nytt hopp, Herre. En hoppfull förväntan på allt det du vill göra i våra liv. Vi bara prisar dig för det, Herre, i Jesu namn, Herre. Vi tackar dig för det i Jesu namn. Jag vill också passa på, Herre, och be för människor som sliter med hälsan. Och sitter du framför datorn just nu, iPaden, TVn, och du har sjukdom i din kropp, och lägg din hand på dig där det gör ont eller där du är sjuk, här ska vi be för dig. Vi bara tackar dig, Herre, för läkedom genom Jesus sår. Vi tackar dig för Guds kraft. Vi ber om det, Herre, just nu i Jesu namn. Vi tar auktoritet över sjukdom, smärta, svaghet, plåga på olika sätt i Jesu namn, Herre. Vi tar auktoritet över att förlösa liv och hälsa i Jesu namn. Herre, mardrömmar, sömnlöshet, bara näpser det i Jesu Kristi Nazarens namn. Vi bara tackar dig för god sömn, Herre. Frid, Herre. Ja, vi tackar dig för alla bekymmer kan vi kasta på dig, Herre. Därför att du har omsorg om oss, Herre. Jag bara talar ut god sömn, Herre, över de som har kämpat med detta i Jesu namn, Herre. Vi bara prisar dig för det, Herre. I Jesu namn. I Jesu namn. Vi tackar dig, Herre. Halleluja, Herre. Låt oss bara prisa Herren lite grann här på slutet. Tack, Jesus Kristus. Så är vi fria. Genom ditt blod finns förlåtelse, och all synd är utplånad. Genom den nåd du gav, i dig så är vi fria. Genom ditt blod finns förlåtelse, och all synd är utplånad. Genom den nåd du gav, bara du Gud, bara din nåd, bara din sanning sätter oss fria.
Amen. Underbart. Underbart att prisa Herren och tacka Herren. Till sist så kan du ta emot Herrens välsignelse där du sitter. Herren välsigna dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid i Guds faderns, sonens och den helige andes namn. Amen. Gud välsigna dig. Tack för att du var med idag. Tack så bra. Vi ses längre fram. Amen.